Magnus, inför imorgon, jag är så himla peppad. Har du agenda färdig? Nej, men det är klart. Lita på mig. Strålande. Ha det gott. Tjänare Magnus. Försäkringar. Du, låt oss utforska det lite. Linda, hej. Hej. Nu, det är bara lunch där då. Ska vi sticka iväg? Klockan är bara 11:15, är det inte? Det är bra. Man ska vara ute i god tid, va? Då kommer vi spara tid med att vi inte behöver stå i kö. Ja, det är jättebra. Ja, och då Ursäkta att jag är sen. Yes. Varsågod Magnus, ordet är ditt. Jag behöver ström här. Det ligger något under. Går det bra Magnus, behöver du hjälp? Jag har koll här, absolut. Har vi HDMI-kabel? Det verkar vara glapp här. Det är ju typiskt. Är det någon som har något annat på agendan? Få visa det för er. Ja, det var på tisdag. På tisdag, ja. Här, hallå! Det är lugnt. Jag lägger ett mejl. Det är lugnt.